I'm addicted to the love that you're giving. Every minute, every day I've been craving. Hej på er! Som ni ser så hänger jag i badet idag. Jag älskar att bada. Jag och min pojkvän brukar bada i alla fall minst en gång i veckan tillsammans i det här pyttelilla badkaret. Men jag brukar bada mycket mer än så, för att jag är en riktig fryslort. Och nu när det är liksom 20 minusgrader ute, jag fryser jämt. Så det enda som verkligen kan tina upp mig är ett varmt bad. Så jag badar faktiskt flera gånger i veckan. Och jag älskar att bada, men bara i badkar. Alltså jag hatar att bada i sjön. Hav går bra, men badkar is the shit. Och jag älskar också att köpa massa badbomber och badskum och mysiga ljus och grejer. Det, jag älskar att bada helt enkelt. Så idag tänkte jag att vi skulle snacka lite grann i badet. Och så tänkte jag också att jag skulle visa er mina absoluta badfavoriter helt enkelt. Det som jag tycker är absolut viktigaste när man badar, förutom att vattnet ska vara varmt, är badskum. Alltså vad är bada badkar utan badskum? Och jag har det absolut bästa badskummet i världen. Alltså det här, det heter Café de Bain. Café de Bain. Det är säkert franska och jag är sämst på franska. Och det här är ett badskum som är doft av coconut macaron. Alltså den luktar så sjukt gott och sött. Alltså tänk er en så här nybakad söt macaron med kokosmak. Den luktar exakt så. Och det bästa också med den här är att den verkligen skummar. Nu har jag suttit i det här badkaret ganska så länge, men det här, det skummar så sjukt mycket av det här skummet. Och det är det viktigaste. Och så luktar det så himla gott här inne. Alltså, Som ni ser här så har jag tänt lite ljus. Och de här kommer ifrån Yankee Candle. Bägge de här två är samma doft. Det är min absoluta favoritdoft. Alltså jag älskar ljus. Det finns inget bättre än ljus. Jag kan inte sluta shoppa ljus. Det är så himla mysigt. Och speciellt nu på vintern och hösten och sommaren och våren och i badet. Och jag har ju berättat att Yankee Candle är ett av mina absoluta favoritljus. Alltså det märket har så grymt bra ljus i så här supersöta glasflaskor. Och de doftar så himla gott. De här som jag har här idag heter Fireside Treats Marshmallow Grills. Och vet man vad den luktar? Den luktar seriöst grillade marshmallows. Alltså de luktar så himla gott och sött. Och jag är så svag för söta godisdofter. Alltså när jag badar, då brukar jag seriöst bada i en timme. Då brukar jag verkligen ta den här timmen och verkligen bara slappna av, röka benen, ta en ansiktsmask och lägga i en inpackning i håret och verkligen låta den sitta i typ 20 minuter. För att desto längre inpackningen sitter i, desto lenare, mjukare och finare blir håret. Och jag tänkte visa er idag min absoluta favorit hårvårdsserie. Och jag har visat er den här serien tidigare, men jag måste bara rekommendera den här för er. Det är den här Redken Extreme-serien. Alltså har ni skadat, slitet, torrt hår, ni måste testa den här Redken Extreme-serien, för att mitt hår är katastrof. Alltså jag plattar det varje dag, jag bleker det typ var tredje vecka. Det är så sjukt torrt och slitet och mitt hår klarar knappt av alla typer av shampoon. Alltså det är katastrof helt enkelt. Och den enda serien som verkligen, verkligen, verkligen funkar på mitt hår, det är den här Redken Extreme-serien. Mitt hår blir både glansigt, mjukt och håller sig mjukare och fräschare längre. Alltså den här serien är grymt bra. Jag älskar, jag använder schampot och balsamet. Absoluta favoritprodukt ifrån den här Redken Extreme-serien, det är inpackningen. Alltså de här produkterna kostar ju ändå ganska mycket. Och har du bara råd att köpa en produkt, testa den här inpackningen. För att den här inpackningen är grymt bra. Det är en av mina absoluta favoritprodukter någonsin. Och om jag bara fick välja fem produkter i världen, så skulle det här vara en utav dem. Ni med slitet, torrt hår, det här är inpackningen för er. Jag lovar er. Jag brukar faktiskt också schamponera mitt hår två gånger. En gång för att liksom lösa upp fett och smuts från håret och hårbotten.
Och sen brukar jag gå igenom ännu en gång för att verkligen liksom få bort allt smuts som man har löst upp ur håret. Jag brukar använda jättemycket inpackning. Alltså jag älskar den här inpackningen. Jag brukar dränka mitt hår. Även fast man bara behöver typ en liten ärtars storlek. Men jag älskar den här inpackningen. Min absoluta favoritrengöring är den här från L'Occitane som heter Shower Oil. Och jag tror att jag berättade för er i min chitchat-video att jag är jättedålig på att smörja in mig efter duschen. Och att jag måste bli bättre på det. Men jag är fortfarande dålig på det. Och det här är en jättebra produkt om man har torr hy. Och som jag är dålig på att smörja in sig efter duschen. För att när man har tvättat sig med den här så lämnas en liten oljig yta. Inte en liksom jobbig oljig yta kvar. Men den lägger sig kvar på huden och återfuktar. Så när du har gått ut från duschen, torkat dig med handduken, så känner man fortfarande sig så här riktigt återfuktad och fräsch. Nästan som att man har smörjt in sig. Så därför älskar jag den här produkten. Den hjälper mig lite grann på traven faktiskt. Och dessutom så luktar den här så himla gott. Jag tror att den luktar lite grann så här söt mandel. Jag har lite svårt att sätta finger på vad den faktiskt luktar. Men för mig så är det jätteviktigt att produkten luktar gott. Mm. Och både när jag badar och duschar så använder jag den här. Jag har ingen aning om vad det här heter. Men den kommer från Ecotools och är en sån här rengöringssvamp. Och den här använder jag på ryggen för att man ska kunna komma åt bättre. För att när jag gjorde min sån här 6 vardagstips emot finnar. Alltså saker man inte ska göra om man vill undvika finnar. Jag länkar den videon i info utan under YouTube-klippet. Så var det jättemånga som frågade, vad gör man mot finnar på ryggen? Det är jättemånga som får finnar upp till på ryggen här. Och en sak som det kan bero på är att man inte sköljer bort shampoo och inpackning och så vidare som har runnit från håret och ner på ryggen. Att man inte sköljer bort det så noga och inte tvätta bort det så noga. Och då är det bra att man har någon sån här svamp som man faktiskt kommer åt. För att det är jättesvårt att komma åt på ryggen. Alltså tänk er själva, hur ofta är man och försöker gnugga sig på ryggen. Jag gjorde det aldrig tills jag faktiskt skaffade den här. Och dessutom så kan man klia sig med den här. Det är jätteskönt. Har ni hört talas om Glam Glow någon gång? Det har ni säkert gjort. För att det här är en serie med masker som har blivit jättepopulär i Sverige de senaste åren. Jag har testat en sån här tidigare som är en typ av lermask. Det här är också en lermask men en annan. Och det finns också en som ger fukt. Och det här är lyx på burk. För att den här kostar en del men den funkar också. Alltså alla de här Glam Glow-produkterna de funkar verkligen. De gör det. Och den här, just den här är som jag sa en lermask. Den heter Super Mud. Och den här ska minska synligheten av porer, pigmentförändringar och blämmor. Och förebygga olika hudproblem. Och vad jag har hört om den här är att den innehåller någon typ av kol som kan dra till sig från hudytan 500 gånger sin egen volym av giftiga substanser som finns i huden. Så att den här är en mask som verkligen rengör från huden. Så när jag låter min hårmask vara i håret så brukar jag också applicera den här masken i ansiktet. Så låter jag den här verka samtidigt. Och den här kan man då använda för att punktbehandla eller använda i hela ansiktet. Så jag tänkte bara att jag skulle lägga lite på näsan och lite i pannan. Och på hakan. Och sist men inte minst. Kolla vad söta! Det här är små såna här ögonmasker eller små lappar som man lägger runt om ögonen som är lite fuktgivande och även kylande om man till exempel är lite trött och svullen runt ögonen. Och det söta med de här är att de ser ut som små gurkbitar. Alltså så himla söta tycker jag. Och det här paketet kommer med 10 stycken par av gurkbitar. Kolla, små gurkor. Och till alla studenter där ute så vill jag bara tipsa er om att använda studentkortet. För det ger er faktiskt 10% rabatt på ert köp hos Lyko.se. Lyko.se är faktiskt en av mina personliga nätbutiksfavoriter. För att de har så himla brett sortiment. Alltså allt ifrån de här bra hårvårdsserierna till billigare smink som till exempel Isadora. Så där handlar jag väldigt mycket av mina produkter helt enkelt. Så glöm inte att använda studentkortet om ni handlar där så får ni ju 10% som sagt.